är lätt att tycka om. Han heter faktiskt Hasse Wiklund. Han lär mig någonting nytt i princip varenda dag. Han kan helt enkelt lite om det mesta. Hasse Wiklund, lär mig något nytt. Jag vet att du kan. Jag är inte rädd. 64 09 17. Hasse tog sina första andetag. Men nu är han väldigt stor och stark. Hasse Wiklund, stark som en björn. Han hugger direkt. Gå inte nära. Hasse Wiklund, man snackar inte bort honom. Ratta in 106,3. Då är chansen stor att du får höra honom. Hasse, Jonas och Linda och Morgon.